Sverige är ett av världens mest jämställda länder. Här är det bra att växa upp för både killar och tjejer. Och jag är stolt över att jobba politiskt när vi har kvinnor som majoritet bland ministrarna. Men det finns en hel del kvar att göra för jämställdheten i Sverige. Vi behöver se till att jobben blir ännu fler. Det har de blivit under vår tid, men det behöver vi fortsätta jobba med så att ännu fler kan få jobben också. Vi behöver fortsätta förbättra möjligheterna att kombinera familj och karriär för både män och kvinnor. Därför har vi bland annat infört jämställdhetsbonus och fortsätter stärka till exempel förskolan. Det är viktigt och behöver fortsätta. Och jag vill se ännu fler kvinnor på ledande positioner. Sen vi införde valfrihetsreformer som lagen om valfrihetssystem ser vi nya företag startas där 4 av 5 ägs eller leds av kvinnor. Vi har fördubblat andelen kvinnliga styrelseledamöter i de statliga bolagen. Men ännu mer behöver göras för både män och kvinnor ska kunna ta vilka jobb de vill och kunna kombinera familj och karriär. Så ska vi moderater fortsätta förbättra jämställdheten.